Känns det ben, Olle?
Ja. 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 Thank you.
Ja. Yeah!
Ja. Ja. Den är jävla stark. Det är perfekt. Du landar den så här. Hör ner på backen upp i. Jag bara så här. Tack. Hur var det? Nej, inte så farligt. Fläkta lite. Själv då? Ja, stundben. Det är helt sjukt. Tja, tja! Ska jag ta pizza då? Det kan du ge fan på. Så jävla fin pizza. Ja, det blir.